Fartyget du ser heter Af Chapman och är förmodligen Stockholms vackraste vandrarhem. Fullriggaren är döpt efter varvsamiral Henrik Af Chapman, som var något av en vetenskapsman inom skeppsbyggnadskonsten. Han fastställde bland annat de matematiska sambanden mellan ett fartygs lastförmåga, stabilitet och strömningsmotstånd. 1772 adlades han för sina insatser. Fartyget Af Chapman byggdes 1888 i Whitehaven, en liten stad i nordvästra England. Under sina aktiva år som handelsfartyg skeppade hon varor mellan Australien och Europa. 1923 köpte flottan Af Chapman som skolskepp och hon användes senare som logement. Stockholms stad tog över fartyget 1948 för 5 000 kronor och lät sedan förvandla henne till det populära vandrarhemmet på Skeppsholmen.